Det är tidig morgon i Brookhaven. Och det är idag Grim och Gretchen planerar att utföra sin plan och få ut Jake ur fängelset. Det är idag fängelset får matleverans från mataffären. Så det är nu vi måste få ut Jake från fängelset. Jag måste gå och väcka Gretchen. Gretchen, det är dags att vakna nu. Hon är en sån sömntuta, Gretchen. Gretchen, du måste vakna. Det är dags att hämta matleveransen. Vänta lite, Grim. Jag vill sova lite till bara. Du kan inte sova lite till nu. Vi kommer missa planen då. Du måste komma upp nu och hämta matleveransen. Ja, jag kommer väl upp där så jag kan hämta den där matleveransen. Men nu vill jag ha en ordentlig sovmorgon imorgon. Ja, ja, absolut. Lyckas du med planen nu kommer Jake vara här imorgon. Då kommer du kunna sovmorgon. Men du behöver skynda dig nu och åka till mataffären. Min limousin står där vi ställde den förra gången, så ta den. Lämna den i mataffären och så byter du bil till matleveransen. Ja, absolut. Men vad ska jag för kläder på mig då? Jag har förberett och hämtat kläder till dig. De ligger i rummet här bredvid. Så börja med att byta om nu och sen åker du till mataffären. Okej då, Grim. Sådär, nu har jag bytt om. Ser det rätt ut? Ja, precis. Det är just sådana där kläder de har när de ska leverera mat i fängelset. Så nu kommer de tro att det stämmer att det är du som är den som levererar maten. Okej, vad bra. Men då tar jag limousinen till mataffären nu då. Och så byter jag där till matleveransbilen. Önskar mig lycka till nu, Grim. Och glöm inte att hålla koll så det inte kommer några poliser och försöker ta mig. Självklart, Gretchen. Lycka till nu. Jag längtar att du ska komma tillbaka hit med Jake. Ska vi se, limousinen stod ju här borta under bron. Jag hoppas den där Jake blir glad och tacksam nu att vi räddar honom. Bra, limousinen står kvar där den ska. Okej, nu drar jag till mataffären och hämtar den här matleveransbilen. Gud, det är väldigt lugnt i Brookhaven just nu. Det mesta är stängt. Här är mataffären. Men vad är den där bilen då? Är den här runt hörnet kanske? Ah, det måste vara den där. Okej, då ska vi se om det är någon som jobbar här också. Hejsan hörru! Nej men hej, vad gör du här vid den här tiden? Alltså affären är stängd. Jag jobbar bara med matleveranser. Jag håller på att packa bilen här som ska till fängelset. Ja, det vet jag väl att mataffären är stängd. Jag är inte här för att handla någon mat. Jag ska ta din bil. Jag ska åka med leveransen till fängelset. Va? Vad pratar du om att ta min bil? Jag har fått jobbet att göra matleverans till fängelset. Jag ser att du ligger där och kläder som mig. Jobbar du på samma företag som mig eller vem är du? Ja, precis. Jag jobbar på samma företag som dig. Sluta tjafsa nu. Chefen sa att det var viktigt att jag skulle köra och det var bråttom. Så du hann inte lasta klart heller. Så nu åker jag och så får du fortsätta förbereda här så kommer jag hämta ett last till sen. Va? Nej, men det brukar inte vara så här bråttom, men om chefen har sagt det, då får det väl vara så då. Men skynda dig då, jag fortsätter förbereda här så kommer du tillbaka och hämta nästa last sen då. Det kanske är någon fånge som är jättehungrig. Ja, precis. Det var någon arg fånge som var väldigt hungrig. Och det är jättebra. Fortsätt lasta här nu så kommer jag snart tillbaka med bilen. Sådär. Dags att åka lite lastbil. Mot fängelset. Samtidigt i Brookhavens högsäkerhetsfängelse. God morgon Jake. Hur mår du idag? Hur mår jag idag? Jag sitter i fängelse. Hur kul tror du att det är att sitta här? Ja, det är kanske inte så kul förstås. Men du får tänka så här att varje dag som går här i fängelset så kommer du lite närmare friheten. Och det är faktiskt lite rolig dag idag, för idag får vi matleveransen ju. Så vi får se vad det blir för lunch idag. Jag kommer inte sitta här särskilt länge ändå. Grim kommer snart släppa mig fri, det är jag helt säker på. Han skulle inte svika mig. Ja, jag skulle inte vara så säker på det om jag var du. Det här är ett väldigt säkert fängelse. Men nu är det dags för mig att gå och säga god morgon till din fru. Hallå, hallå! Hej, god morgon, vakten. God morgon. Är allt okej med dig idag? Ja, det är väl så bra det kan vara. Men jag saknar min son Josh väldigt mycket. Finns det möjlighet att få ringa honom idag? Jag skulle så gärna vilja att han kom på ett besök. Ja, alltså du sköter dig så himla bra här i fängelset. Så det ska jag nog kunna ordna under dagen. Men jag går och kollar det så återkommer jag under dagen. Men idag är det matleverans också, så du vet. Så idag blir det nog extra gott till lunch. Det kanske kan pigga upp det lite grann. Ja, alltså det är alltid någonting. Men tack så jättemycket att du kollar upp det där med samtalet. Ingen orsak. Jag säger till när du kan ringa då. Ha det bra så länge, hörru. Nu borde matleveransen komma alldeles strax. Och snart kommer min kollega Silvia byta av mig. Ah, det måste vara den som kommer nu. Hoppas de har mycket god mat med sig idag. Gud vad lång tid det tar. Öppnar den inte snart?
Välkommen in till fängelset. Ja, tack så mycket. Jaha, det verkar vara en ny tjej som levererar. Undrar om hon som brukar komma är sjuk idag. Ja, ni brukar köra runt hörnet där när ni ska leverera. Här kan du ju inte riktigt stanna. Alltså, jag måste gå in och kolla en sak i köket först. Kan du släppa in mig i fängelset så ska jag bara kolla det innan jag börjar bära ut maten. Va? Kolla en sak i köket? Vad skulle det vara? Vad menar du för någonting? Ja, det är nya rutiner. Chefen har sagt till mig att jag ska kolla vad ni har för mat på hyllan, om det finns plats och sånt där, innan jag börjar leverera in. Så snälla, tjafsa inte med mig så jag kan göra mitt jobb ordentligt. Ja, alltså förlåt. Det var ju inte meningen att tjafsa med dig. Det är klart du ska få göra ditt jobb, men ni har aldrig gått in och kollat i köket innan förut, men absolut, det kan väl inte skada. Den här vägen är det. Okej, jag ska bara låsa upp dörren in till fängelset här. Så där, nu är den upplåst. Utmärkt. Vakten har låst upp fängelset. Nu är det dags att ta hjälp av min gamle vän Krokus. Krokus, svara nu då. Ja, hej. Nu är det dags. Använd din magi på vakten i fängelset. Så att Gretchen kan ta sig in och släppa Jake fri. Tack snälla, min gamle vän. Okej, nu använder Krokus sin magi. I några minuter kommer vakten inte kunna röra på sig. Det kommer vara tillräckligt för att Gretchen ska kunna släppa ut honom. Va, något känns konstigt. Vad är det som händer? Aj, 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 hjälp. Vad händer? Utmärkt. Det där måste ha varit Krokus magi. Nu är det dags för mig att gå in och släppa ut Jake. Han skulle vara i cell nummer 8, ska vi se. Det måste vara här uppe någonstans. Nej, men hej Jake. Vem är du och varför vet du vad jag heter för någonting? Jag heter Gretchen. Jag jobbar ihop med Grim. Han har skickat mig hit för att släppa ut dig i fängelset. Du ska hjälpa mig och Grim och ta över Brookhaven. Jag visste väl att Grim snart skulle släppa mig fri. Ja, men öppna den här cellen nu då så vi kan sticka ifrån. Absolut. Välkommen ut. Tack. Jag har bara en sak till jag måste fixa innan vi drar. Vänta. Tjena frugan. Är du redo att bli fri nu? Jake, vad håller du på med nu? Jag vill inte hålla på med någon skurkaktigheter mer. Vad gör du för någonting? Vad pratar du om? Vi är ju en skurkfamilj. Grim har släppt mig fri. Han har skickat sin kompis Gretchen. Så nu kan vi bli fria igen. Men snälla Jake, Grim är bra för oss. Vi måste tänka på Josh. Vi måste försöka förändra vilka vi är. Om jag rymmer från fängelset nu, då kommer jag bara behöva gömma mig från polisen. De kommer jaga mig hela tiden. Ja, kanske nu i början. Men Grim ska ju ta över hela Brookhaven. Och då kommer ingen jaga oss längre. Följ med ut nu, så vi kan bli en skurkfamilj igen. Nej Jake, jag tänker inte göra det. Jag kommer inte svika Josh. Vill du sticka från fängelset så får du göra det själv. Räkna inte med mig. Åh, skyll dig själv då. Du kommer ångra dig sen när Grim har tagit över Brookhaven. Åh, jag kommer att prata med dig igen någon gång. Jag glömmer inte dig. Hej då. Åh nej, det här är inte bra. Jag hoppas Jake får sitt förnuft till fånga. Och sluta vara med den där Grim. Jag hoppas han tänker på vår son Josh. Och vem är den där skurken Gretchen? Jag har aldrig hört talas med henne förut. Oh. Hur gick det Jake? Vad gjorde du för någonting? Ah, det gick inte så bra. Jag pratade med min fru. Hon sitter fängslad här bredvid. Men hon vill inte bli fri från fängelset. För hon vill inte vara en tjuv längre. Hon håller på att larva sig bara. Men kan vi sticka nu? Jag vill träffa Grim. Äsch, oroa dig inte. Hon skärper sig nog när hon ser att Grim tar över Brookhaven. Ja, vi sticker nu. Vi måste skynda oss. Vakten är bara knockad en liten stund av Krokus magi. Och snart tror jag nästa vakt kommer in och börjar jobba också. Så vi skyndar oss. Kom, den här vägen. Äntligen fri. Jag kan verkligen lita på Grim. Här är bilen. Hoppa in snabbt nu innan vakten vaknar så kör jag dig till Grims bas. Ja, jag kommer. Det ska bli så kul att träffa Grim igen. Ja, jag förstår det. Nu kör vi. Grims nya bas är ovanför sjukhuset här i Brookhaven. Åh, det där var ju matleveransen. Nu måste han vara trött, min kollega. Men vad konstigt, har de lämnat grinden öppen? Vad är det som har hänt egentligen? Det måste vara något slarv bara när matleveransen var här. Jag går in och kollar hur det är med honom då. Ska vi se. God morgon. Sylvia, är det du? Men gud, vad är det som har hänt? Jag vet inte, jag vaknade precis. Alltså det kom någon ny tjej och levererade mat och så plötsligt så svimmade jag när jag skulle hålla på med låset. Men va? Det här låter ju riktigt skumt. Fort, jag måste gå och kolla till fångarna. Säg inte att det är Grim som är i farten igen. Åh nej! Jakes cell är öppen. Det måste ha varit Grim som har släppt honom fri. Det måste ha varit Krokus magi som gjorde sådär med min kollega. Men Jakes fru då? Hallå? Hej Sylvia, hur går det? Inte så bra tror jag.
Nu när jag kom var min kollega helt snurrig. Och Jakes häll är ju öppen. Vad är det som har hänt? Så det kom någon dam hit. Hon var utklädd till ett sånt här leveransbud. Hon hette Gretchen, tror jag. Hon släppte Jake fri. Jake försökte få med sig mig också. Men jag är trött på ett liv i brottslighet. Så jag stannade kvar här i fängelset. Jag hoppas inte bli arga på mig nu. För jag ville verkligen inte att det här skulle hända. Nej, självklart inte. Du är oskyldig. Vi vet att du håller på att förändra dig och att du inte vill leva ett liv i brott längre. Men gud, undra vad de har med görningen. Det måste ha varit Grim som har gjort det här. Ja, det tror jag också. Jag hoppas på att Jake ändrar sig. Åh, hur ska det här gå? Så, jag måste åka tillbaka med den här leveransbilen nu och hämta limousinen. Men för att komma upp till skurkbasen så går du ovanpå taket på sjukhuset. Där finns ett hål där du kan smyga in. Grim kommer få finnas där. Okej, tack för all hjälp, Gretchen. Äntligen får jag träffa Grim igen. Jag hoppas jag hittar in i den här skurkbasen bara nu. Ska vi se. Ja, men där uppe ser det ut att vara ett hål. Ska vi se, hur kommer jag upp då? Ja, den där gula grejen kanske. Jag hoppar upp på den. Ja, det gick bra. Så, kan det vara här inne Grim är? Grim! Jake, min vän. Jag är så glad att du är tillbaka. Ja, jag förstod att du skulle rädda mig, Grim. Tack snälla för det. Vad har vi för plan nu då? Nu när du, jag och Gretchen är samlade så ska vi bara få hit Krokus också. Sen ska vi fyra tillsammans ta över Brookhaven. Min plan är nästan klar. Okej, men vem är den där Gretchen egentligen? Hon är en riktigt bra skurk. Hon får berätta mer om sig själv när hon kommer tillbaka så får ni lära känna varandra. Okej, alltså min familj verkar börja bli goda. Det här är inte bra för mig. Oroa dig inte, Jake. När vi tar över Brookhaven så kommer de lära sig att den onda vägen är den rätta vägen. Vi skurkar ska styra den här staden. Okej, du kanske har rätt, Grim. Tack för att du räddade mig i alla fall.